Varför är Hack for Sweden ett viktigt event? För det påminner alla parter om att det här är möjligt. Det är möjligt att hitta ett samarbete mellan offentliga sektorn och studenter och forskare och företag och innovativa människor. Och det bygger på att se möjligheterna, att visa mod och köra transparens och öppenhet. Och tro att om den offentliga sektorn delar med sig av sin information så kommer också Sverige utvecklas, och då utvecklas också den offentliga sektorn. Den blir mer effektiv. Vad har en sån här helg för betydelse? Stor symbolisk betydelse, för öppnar ögonen för detta hos våra myndigheter. Det här är ett ganska stort event i myndighets-Sverige. Det talas väldigt mycket om detta bland generaldirektörer och ledningarna för våra myndigheter. Och det är bra, för det får fart på arbetet med öppna data. Och jag tror att det får många att se att det finns stora potential när det gäller innovationer i offentlig sektor också. Till sist, har du själv någon önskan om något en spännande app eller någon lösning som kommer ut ifrån den här helgen? Oh ja, det finns ju väldigt många saker som inte finns idag i den offentliga sektorn som vi medborgare har behov av. Jag skulle bli glad om vi kan slippa faxapparaterna i den offentliga sektorn och faktiskt börja använda oss av digitala tekniker också när det gäller kommunikationen mellan myndigheter.